Hej på er och välkomna till en mukbang. Nu var det ett tag sedan och jag är hungrig. Så vad passar bättre än en mukbang? Och jag har faktiskt fått ett bättre, vad heter det? Jag har bättre smaklökar nu som inte är lika kräsna. Jag gillar numera sushi. Ja, Carl bara, tack vare mig. Ja, men det är faktiskt sant. Mina favoriter är hot crunchy maki. Dock så blir det väldigt, väldigt, väldigt hot. Men we like that. Det finns något ställe Carl ska äta samtidigt. Och sen kommer han få mig, för jag kommer inte orka äta upp allt där. Men det är ett ställe här i Karlskrona som heter typ Asian Express Sumo Kitchen. Och de har både sushi och ja, asiatisk mat. Så det jag har köpt är en volcano. Så att det är typ, alltså det är samma grej som... Nej, vet du vad jag insåg? De här är inte alls friterade, Carl. Nej. Det är för 17 lax ju. Ja, men jag vill ha den i. De friterar dem nog. Och sen så lägger på laxen efterhand. Eller jag vet inte om den är friterad. Jag brukar ta hot crunchy maki. Men det här såg, jag vet inte, finare ut. Men ja, det var något helt annat. Well, well, what to do. Jag får väl testa. Vi har en misosoppa, heter det så? Jag var lite sugen på det. Jag har inte druckit en sån på, eller vad som ätit, druckit en sån på så länge. Mm. Den är kall. Den är jättekall. Den är iskall. Min mukbang. Det har gått bra. Och sen så köpte jag för 17 en Nocco. Jag avskyr Nocco. Men, den här har inte jag testat och det är ice soda och den ska tydligen smaka typ sockerdricka, eller det är väl det jag har förstått. Okej, den var faktiskt bra. Sen, det här då. Det här är riktigt nice hörni. Det är alltså sumo nuggets och nudlar. Tasty. Jag ska nog gå och mikra den här soppan faktiskt. Jag tycker vi drar igång detta. Alltså det ser ut som att laxen är lite lagad ändå. Så jag tror att det är fine. Så jag är typ lite sugen på nudlar. Alltså det är ju riktigt gott. Dock så är jag lite rädd för grönsakerna i. Men ja. Och de här sumo nuggets. Alltså de är så goda. Dock så. Alltså de har typ ändrat konceptet på den där restaurangen. Så nu ser jag att man inte fick någon chili mayo till. Det skulle jag ha köpt till. Well, well. What to do? Jag får överleva utan. Men, hur mår jag? Jag mår jättebra faktiskt. Hur går det faktiskt? Jag har mått väldigt bra väldigt länge nu. Det är skitkul. Jag känner att jag är aktiv. Med, alltså, har filmat mycket. Och har mycket projekt igång. Och sådär, vilket jag tycker är skitkul. Så att jag trivs med tillvaron. Umgås en del med... Med mina kompisar. Jag har ju mer kompisar nu än vad jag har haft på någonsin typ. Vilket känns lite konstigt ändå. Men det är nice. Vänta, jag måste bara äta detta. Ni har fått som du är hungrig här. Och det är en som frågar så här: hur känns livet i Karlskrona? Har du kommit in mer i det nu? Eller hur går det? Och det är ju så, alltså såklart har jag ju kommit in mer i nu med tanke på att jag har bott här. Ja, hur länge har jag bott här nu? Alltså sen, vad kan det vara? 10 september flyttade jag nog in. Och det är ju så att det är ju en vänningsperiod, en period där man måste vänja sig. Det är väldigt nytt. Och sådär, och det var lite upp och ner i början, men nu alltså... Nu känner jag att jag trivs, det här känns som mitt hem, jag trivs alltså väldigt bra. Jag tror typ att jag kan ha lite svårt för förändringar. Kan vara så, men det är en väldigt stor omställning att flytta till andra sidan landet typ. Men nu känns allt, oj, väldigt bra. Alltså jag är livrädd för att förstöra vårt bord, det är ju marmor eller vad det är. Oj, jag ser redan att jag har spilt lite. Alltså hör ni hur frasiga de är? Alltså det är för bra. Någon undrar hur länge jag och Carl har varit ihop nu. Jag vet inte hur länge, är det typ 10,5 månad. Allt flyter på, eller vad säger du? Va? Flyter allt på mellan oss? Ja. Har du tröttnat på mig? Nej.
Det är himla bra. Du får komma ut och äta om du vill sätta dig här. Ja, men du kan få äta av mig. Alltså det är väl alltid så med alltså, ett förhållande att... Hej. Alltså man har ju sina olikheter typ. Mm-hmm. Alltså, så här, för något vi har märkt typ såhär, men typ hur man formulerar sig är väldigt olika. Och då kan det tas olika, fattar du? Mm. Men sen det, då är det bara att man pratar om det och sen så är det löst. Det är så vi har kommit fram till framöver i alla fall. Mm, precis. Att när det uppstår någonting som jag inte fattar, eller du inte fattar, då ser man till. Sånt där high tech kan inte jag göra. Jag kan inte äta sånt där med pinna. Kan du dra? Nej. Testa. Någon undrar vem det är som lagar maten oftast av oss. Jag. Men fast jag är ju där som moraliskt stöd. Det är, ja, men det är ju inte så. Jag kan laga maten. Men det är inte så du att du bara kolla på. Men det är inte så att du är ensam. Det är en safety hazard att låta mig laga mat. Att det kommer gå illa bara. Nej, vadå, du är ju duktig på att laga, det bara så. Nej, vadå, det enda jag kan laga är förutom pasta, min pastarätt som jag alltid lagar. Ja, men har du ens försökt att laga något annat? Ja, men lax, jag ska inte vara nära lax. Jag bränner upp köket. Mm, det är bara... Ja. Det är ju bara att göra. Ja, det är bara steka. Nej. Funkar inte. Dra ner en grad på stekarna så... Mm. Alltså, den här var faktiskt väldigt god. Jag vet, förutom... Jag känner inte av den BCA... Jo, jag inte. Nej, jag känner inte av den. Och det är just med Nocco som jag känner av, det är så tydligt. Ja, den är jätteäcklig i eftersmak. Tycker du det? Nej, men alltså... Alla är Nocco. Precis. Men den här är faktiskt bäst av alla. Ja. Jag gillar inte heller Nocco egentligen. Oj. Men... Det är sådana. Mm. Oj. Slut på clean drink. Ja, oh, det är slut på clean drink. Det är illa. Hallå, får jag en sån här eller? Ja, men det är bara att ta. Ta allt. Du kan ta de här också, de tycker jag var lite läskiga. Jag kanske tar av laxen. Vad tänker fick du på? Ingen? Nej, vi glömde köpa dip. Ja. Ja, för det var det. Man fick inte med chili. Det är som det. Någon undrar om jag har druckit alkohol sedan jag fyllde 18. Folk tänker just för att jag är kristen såhär. Och saken är den att kristna, alltså hur ska man säga? Beroende på vart man kommer från inom kristendomen typ, så ser folk olika på det. Så jag är uppväxt, så är det ju så att i Bibeln fanns alkohol, de drack alkohol. Så att i sig är det inget fel att dricka alkohol, men det är bara det att bli full som anses fel. Ja, jag har druckit alkohol och jag har ju smakat på alkohol alltså innan jag blev 18 också, alltså typ smuttat typ. Men jag har aldrig haft det intresset såhär. Har du haft intresset att ligga och spy i toan? Nej. Kräla? Faktiskt inte. Mm. Nej, men det har aldrig varit någonting jag varit intresserad av såhär. Men alltså visst, alltså typ på nyår typ under åren, då har jag så här fått lite typ så här cider i ett glas. Men då är det som jättelåg halvtid. Som 40-filer. Nej, men jag har aldrig varit full. Typ ett halvt glas sån cider man köper på Ica, du vet, av mina föräldrar typ. Ja, oh, nej, det blir på Ica. Ja, men som man köper på Ica. Det är inte det. Det kan vi inte ens säga alkohol. Nej, jag menar ju det. Det är, jag har knappt druckit alkohol. Det är typ 15 års gräns för att få ut det eller något. Är det, nej, det är det inte. Okay, nej, det är inte. Det är kanske 18, men det är, vad är det, 2,25 typ. Mm. Det går typ inte ens bli full på. Nej, jag menar det. Så att jag har ju inte druckit så här heavy stuff. När jag blivit 18, då har jag inte heller gjort det. Det var att man tagit en sidan och... Du har inte krävat Microsoft, så att säga. Oj. Som en annan. Nej, det har jag inte. Det har du! Nej, inte på det sättet. Jag har mått lite dåligt dagen efter kanske. Lite. En av mina fanpages, fina fanpages, frågade mig: när kommer du berätta om projektet? För att jag har ju under en längre period hintat om ett visst projekt som jag har hållit på. Nu ska vi se, jag vill ha den här. Det här har lite formen av en fisk, ser du? Mm. Cute. Och vet ni vad? Jag kan berätta nu. Wow. Du vet. Mm. Alltså det här har jag hållit på med så länge. Så att det känns konstigt nu att helt plötsligt nu ska jag säga det. Och så här, hur ska man säga det? Kommer det bli så här reaktionerna typ? Jag säger då. Mm, jag ska. Jag sparar på momentet. Mm. Jo, det är så här. Jag vet att vissa har ju gissat och sådär och har haft rätt. Och det är ju så att jag ska släppa en kollektion tillsammans med Naked.
Way. Alltså jag är så säker på det här. För att jag har ju alltså fått ett sånt otroligt stort modintresse typ det senaste året. Eller mer, det senaste året speciellt i alla fall. Och jag tycker att det är så kul att fota och allt sånt där. Jag har en bra fotograf. ja, jag tvingar honom hela tiden att ta bilder på mig. Det här det känns så stort och det har varit så kul hela processen. Jag har fått vara så delaktig, jag har varit på kontoret där och så. Bland annat så spelade vi in en video för Nakeds kanal. Den kan jag länka i beskrivningen. Där gjorde jag en sån här what's the last thing on my phone? Ja men typ det senaste sms'et du fick och så här. Så jag tar och länkar den för att den är kul. Ja, det var det du berättade om bilden. Mm. Det var en ful bild på dig. Ja. Det här kommer då hända inom kort. Ni kommer få mer information om den här kollektionen. Och när den släpps och allt sånt där. Ni ska få följa med. Äntligen får jag liksom berätta. Så ni kan få hänga med på det här. Vad tycker du? Den är lite kall. Den smakar saltvatten. Det var ju inget positivt, men ja. Ja, men det är inte äckligt, men det smakar ju saltvatten. Ni kommer få mer information om kollektionen och när det släpps och allt sånt där. Men se till att följa mig på mina sociala medier så att ni inte missar det. För att alltså det här, det är så bra. Eller hur du har sett? Ja. Det är så bra. Alltså det är så jag. Och till det viktigaste. I beskrivningen ligger en länk till sign-up-sidan för kollektionen. Där skriver man in sin mailadress för att få all information om kollektionen. Och lite good stuff. Alltså vi snackar om VIP-rabattkoder, förturer och så vidare. Så att se till att signa upp er på den här sign-up-sidan. För att det kommer vara så värt det. Det har varit så kul att få göra kläder som jag gillar. Alltså såhär, och ha bara en kollektion med Lisa-kläder. Ja, det är fantastiskt. Himla bra. Ja, så det ska bli så kul att få fota det och allt sånt där. Ja, nej, jag är så taggad. Någon undrar om jag har varit på en klubb sedan jag fyllde 18. Och nej, det har jag inte heller gjort. För jag är inte intresserad av sånt och har aldrig varit det riktigt. Jag vet inte, det är inte min grej. Det var inte min grej innan. Jag fyllde 18, det är inte min grej nu heller. Jag vet inte om det är din grej heller. Klubbar? Mm. Jo, du. En gång i tiden. Ja, men en gång i tiden, men nu du har ju aldrig varit på en klubb när vi var tillsammans. Men nej, jag har inte gått heller ut längre. Typ. Jag går ut lite då ibland. Tricker med polarna. Ja, men, ja, men fast det är ju en annan sak än att gå ut och festa. Mm. På det sättet. Ja, det är ju bara umgås upp. Någon undrar våra planer inför jul. Vad har du för planer? Vad jag har för planer? Mm. Förhoppningsvis samma planer som du har. Jo, men det har du. Vi ska väl fira julafton hemma hos mina föräldrar. Mm. Och min ena sida av släkt. Farsans sida. Det ska bli kul att träffa dem. Det har inte jag gjort. Nej. Så ska din syster komma från Malmö. Mm. Och sådär. Hennes pojkvän. Ja, men det ska bli kul att fira här nere. Det kommer ju vara så nu för mig att jag firar jul här nere. Och sen i mellandagarna. Så ska jag upp till min syster Hanna och hennes familj. Och så ska resten av min familj också komma dit. Och så ska vi ha ett litet firande där. Det är ändå så konstigt. För jag har aldrig så här varit med om typ att man har så här flera firanden typ. För det är så att vissa har. Alltså hjälp, jag får inte upp den här skiten. Vi behöver, ska hämta en gaffel. Typ. Jag har aldrig varit med om att man firar flera gånger. Så nu är det här första gången. Nej, jag har också bara firat. Det är väldigt, man gör ju det ofta om man typ har skilda föräldrar och så. Ja. Någon undrar hur det känns, alltså jag sitter så långt ner nu. Någon undrar hur det känns för mig att ha lämnat platsen jag växte upp. Mina föräldrar bor ju inte i mitt såhär födelsehus eller man ska säga. Alltså det huset jag föddes i. För mig så spelar det inte så stor roll på det sättet. Alltså det huset som de bor i har ju bara bott i typ 2-3 år. Alltså jag saknar inget hus eller sådär. Det var ju där i den kommunen där jag bodde innan som all mobbning och så hände i sjuan. Så att jag har ju längtat till att få dra därifrån. Så här, jag har ju känt att det varit för litet också typ. För mig. För att det är ju verkligen så. Alltså jag kommer ju från landet liksom. Ja. Åkrar och skog. Ja, men det finns ju gott om här med. Om man anstränger sig lite och lämnar ön. Ja, men alltså det här är ju betydligt mycket större än alltså där jag kommer ifrån. Men det här är inte heller så stort egentligen. Nej, det här är inte alls. För mig så känns det ju stort för att jag inte kan allting, alltså alla ställen. Det är liksom outforskat typ. Så därför känns det större än vad det är. Det går rätt snabbt att utforska hela. Så ja. Det går rätt snabbt tills man tycker att det är jättelitet. Ja. Fortsätta äta med de här.
Tog du ingen gaffel till dig? Men alltså det går ju ändå snabbt att komma till landet här. Vilket jag gillar, för att, alltså, jag saknar ju ändå det också just för att jag kommer därifrån. Och jag trivdes ju ändå med att ha nära till naturen. Alltså så. Mm. Det är mysigt att gå promenader typ såhär, för vi har ju hund i min familj. Du var nära till vattnet här i alla fall. Ja men det hade jag väl ändå där också, jag bodde ju på västkusten. Men alltså visst, det var väl typ en kvart att köra kanske från mig. Mm. 10 minuter. Ja, det är en promenad. Ja, men det är ändå mysigt. Mm. På sommaren är det jättefint. Mm. Det är jättefint här. Lite mindre på vintern. Ja, alltså då är det inte jättekul kanske. Ja. Men det är det någonstans i Sverige? Nej. Alltid, men det som är nice är ju att här kommer ju snön senare va? Visst är det så? Ja. Ja för att nu är det som, nu är det ju 1 december och det är ingen snö. Nej, snön, alltså ibland då kommer ju inte en snö. Mm. Det kommer bli lite snöslask liksom. Sen. Ja, jag hatar snö. Det har liksom precis blivit, alltså vinterkallt. Det har ändå varit 9 typ grader väldigt länge här. Har vi någon resa planerad? Undrar jag på någon. Inte planerad, men nej. På tanke. Ja, vi har ju pratat om det väldigt länge. Ja. För att jag har ju knappt, jag skulle dricka, vänta. Jag har knappt varit utomlands. Jag har aldrig varit på någon sån här solsemester typ, alltså till något varmt ställe. Mm. Tropiskt, så det är jag jättegärna. Och det har vi pratat om och kollat på. Mm. Problemet är väl bara att nu vintertid så måste man ju åka. Längre. Längre, typ. Mm. Ja, mot Asien eller mm. Sydamerika eller... Men det hade jag ändå tyckt var kul med tanke på att jag aldrig varit utan oss. Så att vi kollar på det och lär kanske boka någonting någon gång. Ja, kanske. Det börjar nästa år. Alltså nästa sommar vill jag jättegärna åka till typ Italien och Grekland. Så du kan ta sådana Instagram-vänliga bilder med vita hus. När jag var yngre ville jag jättegärna ha ett hus som var vitt och blått. Vitt med blå knutar, det var det jag ville ha. Va? Ja. Det är inte så snyggt. Men jag tyckte det var fint då. Don't judge. Mm. Vill du ha? Spiller. Mm. Nej, jag är fräck på mina byxor. Ja, vad säger du? Spiller. Tyckte du att de var goda? Ja. Hot Crunchy Macchi är mycket godare. Nu ska vi inte klacka ner den här butiken här, men det var ju goda. Det är goda på det riktiga sushi stället. Alltså hela sushin överlag liksom. Men det är ju samma sushi ställe egentligen. Ja fast det är ju typ det är inte samma kock om vi säger så. Nej. Jag tror det har med själva sorten att göra. För jag gillar Hot Crunchy Macchi som sagt, det här är Volcano. Jag trodde det var samma sak bara att laxen var utanpå. Men det är det väl. Nej för den är ju inte helt friterad. Den här gillar inte jag, är det ingefära? Ja. Jag har börjat gilla det. Ja du har börjat gilla det. Eller jag försöker gilla det som precis. Doppar du det i den? I sojan? Nej. För det är det folk säger jättegott. Eller jo, faktiskt gjorde jag det på en när jag checkade in. Men det är liksom, det smakar ju helt ärligt, det smakar diskmedel. Mm. Men det sjuka är att äter man det tillräckligt många gånger så tycker man det typ är gott. Ja, men det är så. Så äter ni diskmedel en gång om dagen så kommer ni tycka det är gott slut. Om ni överlever. Alltså. I typ varje mukbang, för det går ju ändå typ några månader eller några månader mellan varje mukbang. Mm. Då så tar jag typ alltid upp så här hur det är med min ångest. Mm. För att typ uppdatera folk. Och då tänker jag, då gör vi det nu också. Hur är det min ångest, undrar folk. Så överlag så är det mycket bättre. Det var ju jättemycket värre innan. Hur om åren. Tidigare år, då hade jag mer liksom, ja men generell ångest. Och det är ju liksom någonting man känner inuti. Alltså såhär, det är inget som man ser utanpå på en person. Nu ska jag ta den här grönsaken. Mm, gör det. Men nu så har det blivit mer att jag har fått panikattacker. Och det har jag aldrig typ haft innan. Någon gång. Hur reagerar du när jag får det? Hur jag reagerar? Ja, blir du rädd? Nej, det blir inte. Jag börjar ju tokhyperventilera. Mm. Och så kan jag typ inte andas. Och så jag blir så här helt stel. Alltså hela min kropp är spänd. Mm. Så sen efterhand, alltså jag har typ ont i hela kroppen. Alltså det typ verkar. Mm. Nej, jag vet inte hur jag... Jag tänkte inte riktigt på det. Jag bara... Jag försökte lugna ner dig. Ja, men det är du ändå väldigt bra på. För att de håller ju inte jättelänge. Men alltså jag känner inte, det är inte något som typ drabbar mig. Alltså så att jag mår dåligt över det efterhand typ. Utan det är bara. Så att på så sätt är jag ju fri från generell ångest typ. Mm. Nog det är skönt. Ja det är skönt alltså. Jag har haft så mycket problem med det alltså. Vi har så mycket mat kvar. Mm, jag vet. Vad ska vi göra nu? Vi ska köpa en solstring för vår solstring är sönder. Ja den gick sönder igår. Vi skulle testa Pepsi Max
Hette den så? Mm, Pepsi Max. Men då gick de sönder så det smakade som avdankat. Dock så gillar jag det. Väldigt mycket det är det jag föredrar. Men det gör inte du. Nej. Så vi ska köpa en ny. För att alltså, kolsyran pussar ut på baksidan. Mm. Det är jättekonstigt. Ja, den läcker. Munstycket läcker. Det är ju Black Friday för... Black Weekend. Black Weekend. Så då ska vi get going and buy one. Yes. Var de på rea? Nej. Så spelar ingen roll. Ja, vi ska köpa i alla fall. Men nu tänkte jag avsluta. Glöm inte, jag har länge länkt till den här videon jag spelade in med Naked. I beskrivningen, checka den. Den är kul. Håll utkik på mina sociala medier. För då kommer komma mer information om kollektionen. Jag är så taggad. Men ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå.